Einar Nils Grönberg, även kallad Nisse. Jag är en energifull grabb. 16 där 5 stycken grabbar står och säljer sina rektorn och 500 uteliggare. Blivit köpta till tiggare, blivit liggande skuttet. Det är därför som de blir piggare. 20 klassiga killar som tar i kaffekan. Jag vet inte vad de heter. Det var stora fyrkantiga rektanglar som man stoppade in i tvn, om du vet vilka jag menar. De här med, så var det en massa skivor med 50 Cent, Timbuktu, The Latin Kings och... Jag skrev min första, vi fick en diktuppgift i kanske 6-årsettan och då vi fick en diktuppgift och då skrev jag en rap istället och ja, sen har jag bara rappat med till låtar och hela vägen och det är väl det som har skapat upp mitt flow och talangen jag har, tror jag, det är att jag har sjungit med till låtar och lärt mig låtar innan jag började skriva låtar själv. Hon är katten i trakten, hon lyser upp hela natten, det är plus ett, hon kan matten, hon inte...